Och ofta då så lyfter vi gärna fram kocken, men idag har vi bestämt oss för att även lyfta fram eleven. Just det. Vi vill därför dela ut ett pris till den kockelev som har utmärkt sig bäst idag. Priset kallar vi helt enkelt bästa komi. Så vi vill välkomna på scenen samtliga elever. Oskar Götlund som jobbade med Jesper Bogren, välkomna upp. William Wahlros som jobbar med Sebastian Turesson. Där kom han. Ines Mannestedt som jobbar med Marcus West. Och sen vill vi gärna hälsa välkommen Tobias Cucarano som jobbade med Martin Brag. Emelie Wall som jobbade med Johan Bakeus. Och sist men inte minst Emil Vassör som jobbade med Filip Fastén. Här har vi de sex väldigt duktiga eleverna som har kämpat hårt idag. En stor applåd. Och den som kommer dela ut detta nyinstiftade pris idag är Marcus Ogile. Välkommen upp på scen. Vad duktig ni har varit. Fantastiskt. Vi i föreningen Årets Kock har valt att instifta det här lilla bonuspriset eller uppmuntringen till eleverna därför att vi tycker att det är väldigt viktigt att deras jobb syns och framförallt att vi vill att ni ska jobba kvar i den här branschen så länge som möjligt därför att det är vi som kommer jobba tillsammans bara om något år eller två. Och till er alla andra som sitter här uppe som också är elever, fortsätt med ett jobb. Det är en fantastisk bransch och ja, vi är här tillsammans och vi ska fortsätta tillsammans. Så det känns otroligt kul att få dela ut det här priset. Har jag något kuvert eller något? Eller ska jag bara dra jag trodde du skulle ha med dig kuvert, Marcus. Det har jag inte. Men jag är ju påläst. Jag vet vem som kommer få det här. Och det är en stor ära att dela ut det här priset. Jag kan säga vad priset är också innan. Och det är en veckas praktik hos Mattias Dahlgren på hans tvåstjärniga restaurang i Grand Hotel. Och den som vi vill hylla lite extra idag, det är Tobias Cucarano. Stort grattis. Snabb fråga, du får ju köra en sportfråga. Hur känns det? Bra. Ja, klart slut. Då hoppas vi att vi får se dig på finalscenen om några år. Bra jobbat idag. Stort tack idag. Ja. Tack till dig. Varm applåd. Tack så mycket, Marcus. Och vi tackar samtliga elever. Ännu en stor applåd. Tack så mycket. Jättebra jobbat. Tack.